Tja, jag heter Johan Falk. Jag är mattelärare på Rudbeck i Sollentuna. Här är en kort video som visar hur du kan lägga till lärarkalendariet i din egen Google-kalender. Du kanske inte är medveten om det, men du har en Google-kalender som är ganska fiffig. Om du går till din mail så finns det här längst upp en svart list och där finns något som heter kalender. Klickar du på den så får du upp en Google-kalender. Här kan man då lägga till massa saker som man tycker. Och det som är bra, eller en sak som är bra med det här är att händelser här kan du till exempel få sms-påminnelse för. Du kan få dem till din telefon och synka på lite alla möjliga sätt. Och man kan lägga till lärarkalendariet här. Och det tänkte jag visa hur man gör. I Skolsoft så finns det ett, här är Skolsoft, jag är inloggad. Hej. Längst ner filer och länkar, personalrum. Så finns personalkalendariet. Och det här kalendariet är numera en Google-kalender. Som man kan bläddra i och man kan få fram ett program som syns. Eller olika vyer och grejer. Jättetrevligt förstås. Och här längst ner så finns det plus Google Calendar. Klickar på den så får du in kalendern i din egen kalender. Sweet. Och du kan välja att dölja och visa och sånt där. Vill du ta bort den så kan du klicka på den här lilla menyn här och sen dölj den kalender från listan så kommer den försvinna härifrån. Det här funkar bara för lärarkonton på Rudbeck så vitt jag vet, för det är inte alla som är behöriga att se den här kalendern. That's it. Hoppas det blir användbart. Jag tror, vi kan ju se här om jag går in på den här. Jajamän. Även på grejer då i personalkalendariet så kan du lägga till påminnelser. Man kan ha sms-påminnelser, men jag har inte kopplat min telefon hit än. Jag har inte fått min jobbtelefon, men det kommer snart. Så, ha det bra. Vi hörs. Hej!